mässan där alla inom underhållsbranschen möts i en inspirerande miljö. Här har företag och kunders blickar möts och lönsamma handslag skakats. Häng med ska ni få se! Vi ställer ut här på underhåll därför att våra viktigaste kunder alltid är på denna mässa. Det här är den absolut viktigaste mässan för oss. Det har gett oss väldigt mycket goda kontakter med de kunder och inom det segmentet av kunder inom industrin som vi jobbar med. Och det ger alltså väldigt mycket långvariga relationer, att vi jobbar väldigt mycket på lång sikt. Man kan väl säga att underhåll, där träffar vi alla kundgrupper. Är man på en nischad mässa så... Då träffar du ju bara den typen av kund, va? Så vi tycker den här mässan täcker in alla typer av kundgrupper. Vi ställer ut på underhåll därför att förebyggande underhåll är en av våra viktigaste applikationer, kundgrupper. Vi får träffa våra kunder, vi har varit med på mässan i över 20 år och vi tycker att vi får ett bra utfall av den. Ni är dagens värd, vad betyder det? Delar ut information om vårt seminarium. Hälsa välkomna, bjuder på kaffe och bulle, vilket är ett trevligt sätt att börja dagen på för både besökare och för oss. Det här med dagens värld är ju ett nytt koncept. Hur har det varit hittills? Det har varit positivt så här långt. Mina kollegor som har stått där ute har tyckt att det var jättekul. Jag är här för att titta lite på montrar, hur de är utformade och få lite goda idéer inför kommande mässor som vi ska delta i. Är den här mässan intressant? Det tycker jag att nej. Jag har inte riktigt hunnit se allt ännu, men här har många bra uppslag. Så jag tänkte att vi ska ha varsin fråga. Vi har 20 minuter på oss, så vi har varsin fråga. Vi börjar där nere som en av er bollar upp som ändå är i branschen. Och så försöker vi gemensamt prata om det sen. Vinnaren av stora produktivitetspriset 2010 är Chalmers. Ja. Och en stor applåd till vinnarna. Det här höll oss samman vid den tidpunkten. Det ser ut som jag fnurrar på tråden. Så. Och då har vi ett bra samarbete. Kapella! Alla som är tjejer i publiken. Alla som är tjejer. Perfekt. Bra. Hur många av er skulle kunna tänka er att följa med till mitt hotellrum efter detta? Det var inte... Där var Johan med igen. Jag väntade på det. Jag tänkte, nu hugger han på denna jävla. Nej, grejen är den. Jag vet inte. Jag håller på med magi och sånt igen. Jag håller på med magi. Skål! Och vad är det här för spännande maskin? Det är käkfabriken. Och vad gör maskinen just nu? Just nu så transporterar vi från ett skakbord som just nu plockar roboten upp den då, ett kex, till en släde som senare går till ett transportband ut till en hiss som upp på en rushbana. Det är väldigt simpel och enkel konstruktion kan man säga. Har ni fått någon respons från besökarna här som tittar? Ja, det har vi fått jättemycket. De är jättefascinerande att vi klarar av det, en skolklass gör det. Men det är ju tack vare våra samarbetsföretag då. Energy in winter, even in France, is expensive, and so we prefer to run it, or our budget only allows us to run it during summer when energy is cheaper. Another important thing is that we cannot run the accelerator for more than 6 months in a year. It looks very nice in this picture, but it's 27 kilometers of very complicated equipment. Vad har det gett er att vara med här? Det har gett oss otroligt mycket. Vi har fått konkreta förfrågningar, ordrar och även flera besökare så att säga som vi har skannat och som vi kan följa upp. Vi brukar ju normalt sett vara mest fokuserade mot tillverkande industri. Men här får man chansen att träffa de som verkligen använder produkterna. Vi jobbar ju liksom med fabrik, så det var mycket olika produkter så att säga. Så att man hittar ju alltid lite nyheter där. Det är framförallt viktigt och profilera sitt företag och visa upp nyheter. Och som i vårt läge här har vi inlett ett samarbete med Ina FAG som är världens största kullagertillverkare. Det vill vi gärna visa för besökarna. Och etta och Main Champion League vinnare är Perstorp också. De lever! Hurra! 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 Will you not be coming your way?
det är flera skäl man ställer ut här. Vi bygger lite image genom att visa upp oss. Som idag så har vi en ny produkt, en epokgörande fett som vi tar med. Och det är alltid positivt att hitta ett forum där man kan komma ut lite bland människor. Vi har ju varit med här i många år och naturligtvis värderar vi det från gång till annan. Men vi tycker nog att det här är ett väldigt bra ställe att kunna vara med och visa upp vårt företag i. Det är ju inte vrålsexigt. När man ser på det så här, men det är faktiskt ganska kul. Kan du tänka dig att ställa ut på underhåll 2012? Ja, absolut, det här är jätteviktigt mässa för oss, så det kommer vi göra. Det kommer vi säkerligen göra. Jajamän, det ser vi fram emot. Du är med och påverkar hur det ser ut nästa gång. Välkomna till Underhåll 2012, 13-16 mars.